Morötter är söta och goda, de kostar inte så mycket och finns alltid i affären. Man kan riva ner en morot nästan lite var som helst. I köttfärsen, i salladen, i en soppa eller så äter man dem råa. Ett väldigt gott sätt att äta råa morötter är att riva dem fint och pressa citron över. Det blir en härlig kombination med citronens syra och den finrivna moroten som fortfarande innehåller alla fibrer men nu är mjuk, len och söt. Svårare än så behöver det inte vara. När man vill prova något annat så kan man steka morötterna med lök och mustiga kryddor. Morötterna blir ett jättegott tillbehör till både kött och fiskrätter. Till det här så behöver vi cirka 500 gram morötter, en gul lök som vi hackar, en finhackad vitlöksklyfta, cirka 3 deciliter kyckling eller grönsaksbuljong, en kvarts tesked malen spiskummin, en kvarts tesked currypulver, en halv tesked torkad timjan, en matsked smör, en matsked olivolja, salt och peppar. Skala morötterna och skär dem till stora tändstickstavar. Fräs löken i smör och olja i några minuter. Tillsätt vitlöken och fräs lite till. Tillsätt spiskummin, curry och timjan. Rör runt. Tillsätt morötterna och rör runt väl så att alla kryddor och lök fördelas jämnt. Häll på buljongen och koka upp morötterna. Salta och peppra försiktigt. Tänk på att buljongen kan vara salt. Låt koka utan lock på medelvärme i cirka 10-15 minuter tills vätskan nästan har försvunnit. Nu får man vara lite försiktig och röra runt några gånger. Vätskan ska försvinna och löken ska tillsammans med morötterna smälta ihop och bli lätt karamelliserade med ett litet tuggmotstånd kvar.